Du och jag växte upp och tyckte att vi var äckliga. Att det var något fel på oss. Skiträdda för att någon skulle fatta vad vi verkligen längtade efter. Utan att läka min sår. Så kom, låt oss leva, ja. Kom, låt oss älska. De här nya killarna. De lallar bara runt. Tror du att de kan bära ditt kors åt dig? Tror du att du kan bli fri som dem? Kan magistern agera i erotiken utan att tukta? Mitt arbete heter Bögen träder över. Jag vill att ni kollar på varandra, ger varandra en high five och säger du är grym! Tycker du om mina händer? Min rygg? Min rumpa? Jag älskar min rumpa. Mina lappar? Mest ditt ansikte. Vi trodde vi byggde en fristad. Men vi skapade ett helvete.